Ingen kickar fotboll som han. Zlatan, ja det är Zlatan. I vårt kvarter var Superman. Zlatan, ja det är Zlatan. Krippa, ja det är Krippa. Skåne är en sån lustig dialekt, hörni. Den är sexig och vidrig på samma gång. Har jag ståfräs eller ska jag spy? Välkommen till Skåne. Men hörni, nu är vi inte i Skåne utan i vackra, sköna Trosa. Och härifrån ska jag göra en video till er. Och ja, så spänn på er säkerhetsbältet och kamma till det där jävla skatbot du kallar för frisyr på huvudet. Skärp dig. Lägg av med det. Ska du representera dig själv så där? Kamma dig. Där, nu känner jag igen dig. Oh wow. Skulle jag kunna få en tumme upp ifrån dig? Det är nästan så jag blir lite generad här. Snälla. En tumme upp. All right, hörru. Nu när du har tryckt tummen upp, tryckt på prenumerera. För om du inte trycker på prenumerera, det innebär att du kommer missa nästa video och nästa och nästa. Tryck på prenumerera med notiser på så missar du inte videos. Hörrni, det blir en lång, lång video idag. Vi ska analysera Krippas del 2 och den är en kvart. Och det innebär väl att min video kommer bli en timme. Sist köttade vi på till kamerabatteriet tog slut. Och jag var tvungen att bust out this old bad boy. Och det kanske jag behöver göra idag igen. Vi får se, men vi kör till batteriet är slut. Det är fullladdat i alla fall. Men hörrni, gillar ni det jag gör och känner, fan jag vill stötta den där jäveln, jag vet inte varför, men det är någonting med mig som gör att det spänner i byxan, eller kanske inte, någonting som gör att jag gillar honom. Oavsett varför du tycker om mig av någon outgrundlig anledning, så kan du supporta och stötta mig bäst via att beställa en memo. Även om du inte vill ha en memo, du kanske bara vill stötta en lokal bonläpp, då gör du det. Länk i videobeskrivningen till memo och sen följer ni mig på Instagram, för där delar jag med mig varje dag av grejer som ni inte får ta del av här. Vi går djupare i saker, jag har frågestunder där jag direkt svarar på era frågor och kommunicerar med er och så vidare. Vi är ett skönt community på min Instagram också, så att gillar du viben här, varför inte ta del av det på Instagram? Då får du en daglig dos av det lite här och lite där hela tiden. Real Rask är ett enda ord på Instagram. Följ mig där eller missa någonting. Nu har jag promotat mig själv nog. Nu ska vi prata länge, länge, länge om en kort, kort man. Fan vad fin du är. Nu börjar vi. Fortsätter vara tyst. Han fortsätter mörka nyheter om sig själv när han gör fuck-ups. Men det här har vi redan pratat om nog, tycker jag. Jag har ingenting mer att säga om det. Krippa och Clue och Anjo-grejen. Han är väldigt, väldigt snabb på att hänga ut oss alla andra. Hon skrattar åt efter hans nyheter. Mobbare, men i så fall är en mobbare som mobbar mobbar. Anjo hängde ut Linnea inför hela Sverige på falska grunder. Du är en mobbare som attackerar människor som inte kan försvara sig. Så att, okej. Okay. Bara några sekunder in i videon så börjar det på en gång. Har Anjo hängt ut Linnea? Eller har Krippa själv suttit på Anjos kanal och själv skickat ut de här grejerna och sen har Anjo bara fortsatt prata om det? Det var Krippa, vuxen man, som själv valde att prata om de här grejerna utåt. Alla de här sakerna kommer från Krippa, inte från Anjo. Anjo har ju fått det från Krippa själv. Det är ju Krippa som till och med har fan tillgodosett Anjo med grejer för i syfte att göra videos. Så att menar du då att han hängde ut Linnea inför hela Sverige på falska grunder, så erkänner du att du har ljugit också samtidigt. Herr Kräfta talar alltså emot sig själv bara en 20 sekunder in i videon. Grym. Hallå på er allesammans och hjärtligt välkommen ska just du vara till en helt ny video. Innan jag hoppar in i dagens video så vill jag bara säga tusen tack. Han är som att läsa en bok. Och det här är ingenting nu som jag säger för att vara elak. Utan jag tror på fullaste allvar att det ligger till så här. Jag tror att Krippa har någon sorts, och jag säger det som sagt inte för folk kommer tro att det är något jag säger för att vara syrlig, för jag tycker inte sämre om den typen av människa. Det är Krippa som gör och pratar om allt, men jag tror genuint att han har någon form av problematik, och det är kanske uppenbart att han har, men jag menar, när jag säger det så menar jag att han kanske
mentalt inte är 35 år, och det vet ju alla, men jag, alltså, to be frank, för att säga det rakt ut, jag tror att han har någon sorts funktionsvariation kanske, alltså mentalt. För att när Jocke är skyddsperson till sin dotter, det kallar han för best man, trots att 100 människor gång efter annan har förklarat för honom spela skenhelig, så han fortsätter han. Och han förstår inte, han har ett vokabulär där han använder ord som han inte förstår innebörden utav. Och sen så har han ett förråd av ordspråk och saker och sägelser som enligt honom betyder någonting annat än vad de egentligen betyder. Och han förstår inte. Trots att folk förklarar det för honom på det lättaste sättet, så kan han inte begripa det trots ändå. Utan när Krippa pratar så gör han inte det som en 35-årig man. Utan det är nästan som, för om man faktiskt lyssnar på vad han säger mycket, det mesta av vad han säger makes no sense. Ja, jag gjorde det här för att det här, men vad, det betyder inget, vad menar du? Men det är logiskt för honom, är ni med? Därför har jag mer börjat tänka i de banor, och jag är väldigt noga med att förtydliga att det är ingenting jag säger för att trycka till honom, för jag tycker inte att det är något fel med det. Det är bara en slutsats som jag har kommit till och som jag har dragit, det måste vara så. Men just det var det jag skulle säga. När Krippa gör en video där han vill uppfattas som mer seriös nu så här, då börjar han lite mer lugnt och pratar lite mer stilla så här, och sen så har han också på sig glasögon utan styrka. Varför då? Han har det bara i de här videosarna där han pratar om det här. Vill han bli tagen extra mycket på allvar? Krippa gillar ju att göra sig lustig över folk. Och det är ju inte rätt. Han har gjort sig lustig för över Magmysmicke. Och Magmysmicke är en person som tar på sig en hjälm när han tycker att det tar till. Och så gör sig Krippa lustig över honom när han, ännu en person som Krippa gör sig lustig över, det han inte är bättre själv, för att han tar själv på sig ett par glasögon när det hettar till för att uppfattas på ett visst sätt. Beklädnaden annorlunda, men saken densamma, verkar lite grann vara. Så att han ska vara lite mer försiktig med vad han säger om människor. Och jag kan redan här och nu ge mig fan på att det här kommer vara en video som är full av bara, han kommer bara förolämpa och pissa på människor som har det lite sämre ställt, och även människor som står i kö till Försäkringskassan och så. Han pratar om dem som att de är värda mindre, och som att det är fel, och som att de med avsikt väljer att utnyttja samhället och så vidare. Men vi lyssnar nu och ser vart det här tar oss. Det är spännande. Nu sitter han här och pratar i ett par glasögon utan styrka i en lite lugnare ton. Det här blir spännande. Kommer han gapa och skrika senare i videon igen? För att i förra videon så ser man bokstavligen hur han lyser svart i sina ögon. Du som har skrivit till mig på olika sociala medieplattformar och frågat hur jag mår och hur jag känner. Och jo då, jag mår helt okej. Okay. Det är klart att det är jobbigt att befinna sig mitt i skotteln. Den är ett av internets absolut största draman. Men jag är väldigt tacksam att jag har min familj. Jag pratar dagligen med min underbara lilla dotter Chloe på FaceTime. Jag saknar henne fruktansvärt mycket, och hon saknar sin pappa fruktansvärt mycket. Men vi är snart klara och snart kommer vi vara återförenade, och det är det absolut viktigaste. Jag är väldigt tacksam att jag har Linnea som står bakom mig, och att jag pratar dagligen med mina föräldrar. Han är tacksam att Linnea står bakom honom. När han själv har sagt att Linnea var i sovrummet i Sälen, och Chloe hade en mardröm och vaknade och gallskrek, och Krippa fick fara som ett jehu upp för trappen och trösta dottern, och när han kommer upp så bryr sig inte ens Linnea om dottern. Han har själv sagt, och det är inte mina ord, det är Krippas ord, jag återberättar dem bara, han har själv sagt att hon har slängt dottern i marken. Han har även sagt att hon har råkat ta emot en lavett när hon har hamnat i korselden och så vidare och så vidare. Men det är skönt, tycker Krippa, att han har Linnea bakom sig i det här jobbiga med dottern nu då. Och han kan inte alls förstå varför han får kritik och så vidare. Och framförallt inte när han själv står och provocerar och gör det bara värre. Men det kan han inte förstå. Det är helt otroligt, hörni. Förstår ni nu vad jag menar med varför jag har kommit fram till den slutsatsen? Att jag förstår inte vad det annars kan vara, möjligtvis. För att det går ju verkligen inte in. Det gör ju verkligen inte det. Han sitter bara och... Ju hetare det blir om öronen för honom, ju mer pekar han på andra. Om Jockes uppväxt för 30 år sedan. Om min rättegång för 4,
år sedan om brott jag begick för 5 år sedan. Ett halvt årtionde sedan, 3 årtionden sedan. Det blir relevant i dagsläget för Krippa när det är hett om öronen för honom på grund av egna konsekvenser han har fått av egna val i dagsläget. Det är så konstigt bara. Lillebrorsa, min syster och alla andra. Så att någonstans i det här så gäller det att hålla huvudet högt och fortsätta med... Det gäller att hålla huvudet högt. Den här mannen har ju tappat huvudet och rullat iväg och nu letar kroppen efter huvudet. Det är lätt att hålla det högt, hörru. Inför vem kan du hålla huvudet högt efter allt detta? Som man älskar. Men det är inte det som den här videon ska handla om. Men jag vill bara säga det. Tusen tack för allt stöd. Och snart är vi tillbaka med gammalt gött content. Lite reaktioner och allting sånt här. Men... alla ni som kollar på min kanal har inte missat att jag och min storebrorsa Joakim Lundell befinner oss mitt i ett stort bråk. Och det här har ju då nått ut till att flera andra kreatörer hoppat på det här tåget. Och när andra kreatörer hoppar på det här tåget så blir det här mediedrevet extremt stort. Och jag har då blivit överkörd rättare sagt i olika kommentarsfält på att jag inte går ut med några konkreta bevis och att allting som jag bara pratar om är lögn. Så jag tänkte att i den här videon så... Men... egentligen, jag skulle vilja säga att det har gått så långt nu på grund av Krippas egna beteenden att folk bryr sig typ inte om det här med Chloe. Folk bryr sig egentligen inte längre om deras förhållande, utan så är det nu att hade Krippa inte haft en sån stor käft så hade det här ebbat ut nu. Han och Linnea hade kanske gjort någon vlogg, några kommentarer här och där, men på det stora hela hade det nog ebbat ut. Folk bryr sig inte längre. Krippa, han sitter och du vet, han bemödar sig inte ens att titta på vad det är han presenterar för bevis. Han bevisar saker han inte ens vet vad någon har pratat om. Han vet inte vad någon har pratat om, men han ska bevisa någonting ändå. Och så skämmer han ut sig själv och han förstår inte. Det är så jävla märkligt alltihop. Helt otroligt. Men folk skiter i förhållandet, utan folk är bara arga på Krippa nu för att han pissar på etniska grupper. Han pissar på folk som har det sämre ställt. Han pissar på människor som är sjukpensionärer, långtidssjukskrivna. Och alla är fattiga stackare och i samma veva förhärligar han sig själv och visar att han är totalt oförstående. Och det är det allt handlar om nu. Det är därför han får så mycket skit i kommentarsfältet. Det är därför folk gör så många... Igår gick jag in... hur många videor som helst handlar om Krippa, skuldrådgivaren, motvikt, han den här Simon, jag prenumererar på honom, jag glömmer alltid vad fan kanalen heter. Det är inte meningen, för det är en jävla bra kanal, han är en jävla bra kreatör. Vad fan heter den jävla kanalen nu? Det står still. Förlåt, jag menar ingenting illa alls med det, men... folk gör videos där man gör sig lustig på hans bekostnad på grund av att det är så uppenbart att han själv... det är öppet mål liksom. Vad är det du säger? 35 år gammal, va? Han har gjort sig själv till en meme som folk är förbannade och irriterade på. Och han förstår inte att nu är det läge att knäppa händerna i knät, sätta sig ner och hålla käften och vara lite ödmjuk. Då ställer han sig upp, formar händerna till en tratt och skriker så högt han kan provokationer mot allt och alla. Etniska grupper, långtidssjukskrivna, sjukpensionärer, folk sämre ställt, allt och alla. Och förhärligar sig själv över dem. Och sen förstår han inte varför han får ta emot så mycket skit. Han tror att det är jag och Anjo och Jocke som skickar den här skiten mot honom. Det är han själv som drar till sig den här skiten. Du kan ju för fan inte pissa på varenda folkgrupp som finns i hela samhället och sen skylla det på oss när du får ett om öronen. Vi förklarar det bara för dig. Som man inte kan ifrågasätta. Och jag kommer även prata om vissa händelser nu den senaste tiden. Och jag hoppas verkligen att... alla människor som kan tänka lite normalt kommer kunna förstå vad hela den här situationen handlar om. Men jag tänkte bara gå igenom lite kort i alla fall. Anledningen till att jag inte bor i lägenheten i Norrköping nu är på grund av att Jocke och hyresvärden då skulle ha bytt lås. Och anledningen till att man då ska kunna byta lås är för att jag inte står på den här bostaden. Men jag tänkte slänga upp ett kontrakt här på hyresavtalet. Men han har gjort det 100 gånger redan och förr han postat av er. Men jag har aldrig misstrott honom när han säger att han och Jocke står på kontraktet.
Men då har jag också tänkt så att det är ingen giltig ursäkt eller vad man säger, för att hade inte Jocke hjälpt honom så hade den här lägen, så hade det inte funnits ett kontrakt för Krippa att skriva på från första början. Är du med? Och det är det jag säger med att du pissar honom i munnen, när han hjälper dig att få den lägenheten på villkoret att Linnea inte är där, och sen kallar hon det hem. Är du med? Utan Jocke ingen lägenhet. Och så är det ju samma sak om Jocke drar sig ur kontraktet. För Krippa får inte stå på ett kontrakt. Alltså, förstå en man som ligger och är gött i Dubai, men han kan inte fixa en lägenhet själv. Hur gött är det då med alla jävla pengar? Vad är det för nytta på dig med Rolex på armen liksom, när du... Va? Alltså, va? Det är så jävla... Vi fortsätter, hörni. Så ni förstår att vi båda står på det. Ni kan kolla på den här. Men, vi har sett det, men utan Jocke ingen lägenhet. Hyran, så måste Joakim Lundell gå in och betala hyran. Han kan, det vill säga, inte stå på lägenheten, för att det kan inte ske enligt svensk lag. Joakim Lundell kan bara stå på en lägenhet och vara folkbokförd på en lägenhet, vilket då han är i den lägenheten. Ja, jo, man kan stå på hur många lägenheter man vill, men man får ju bara vara folkbokförd på en adress. Så har jag förstått det som. Du kan väl stå på 8 lägenheter. Det finns till och med folk som gör det. Framförallt i den kriminella världen har jag förstått att det finns människor som står på massor med lägenheter, och därför kommer det konstiga grejer och sådär. Så att man får ju bevisligen stå på flera lägenheter, men du kan ju inte folkbokföra dig på flera platser. Som man bor med i sin familj. Så alla ni människor som kan tänka lite realistiskt, alla ni människor som är vuxna och förstår. Jocke menar att det här är hans lägenhet. Jocke står bara som borgenär på kontraktet. Det här är min lägenhet. Jocke skulle inte kunna ha den här lägenheten om inte jag... Borgenär är han inte, för att det räckte inte enligt hyresvärden att han var borgenär, utan det var hyresvärden som sa att för att han ska få den här lägenheten så måste någon av er stå med på kontraktet, det vill säga Jocke eller Jonna. Och Jocke står ju på kontraktet. Så att utan Jocke ingen lägenhet, så att där kan vi spola över. Hade funnits med. Det är ju då på grund av att han säger att inte jag har betalt. Jag kan banka på att jag har betalt hyran här. Den sista mars. Jag vet att... Folk skiter egentligen, Krippa. Du sitter och bevisar grejer och tror att bevisar jag det här så blir det bättre. Du kan bevisa vad du vill. Du sitter fortfarande och gapar såna här saker mot folk och gör folk irriterade och provocerar. Det kommer bara bli värre. Han fattar inte. Och du säger vuxna människor som kan tänka ordentligt. Säger en vuxen man som inte kan tänka ordentligt. Vad är det du menar? Jag sa fel i förra videon. Jag ber så hemskt mycket ursäkt, eller om ursäkt för att jag formulerade mig fel. Givetvis ni som också kan tänka och förstå, förstår givetvis att jag menar att jag kom hem i mars. Ni som också kan tänka och förstå, då, när han säger också, då måste du mena att han kan tänka och förstå då. Månad och inte i slutet av april, för där är vi ju inte än. Och när jag kom hem då så var det väldigt mycket tjafs direkt. Och vi valde att åka till Dubai på grund av att Jocke tyckte att det var en bra idé för oss att komma ifrån Sverige, så att vi bara skulle kunna fokusera på varandra. Men kriget på sociala medier. Men kommer ni inte ihåg det? Det minns ju sms:et det skrev, ta hand om varandra nu bara och se och så. Det var ju länge sedan. Var det en och en halv månad sedan? En och en halv, två månader sedan? Eller någonting. Det var ju innan allt det här hände. Alltså de här videosen är så jävla intetsägande. Nu har vi kommit 5 minuter in i videon och den är 14,5 minut. Och än så länge är det ingenting. Den här videon heter ju nu då del 2, Lögnerna. Och han har släppt del 1. Och det ska komma 3 delar och de skulle vara dräpande. Och han skrev själv på Instagram att efter att de här videosen har kommit ut så är det vi som kommer få sitta och gunga i duschen och dela på ett bensorecept. Jag mår rätt bra faktiskt. Och det är bara en del kvar. Ännu mer under tiden som vi var i Dubai. Och då är... Jag tror tvärtom, det är den här karen som sitter och gapar så svetten bara sprutar som skulle behöva ett bensorecept. Jag läser väldigt mycket om varför vi åkte hem ifrån Dubai. Jag vet att det kanske inte hör till i den här videon, men jag vill bara poängtera varför. Det är så här att just nu så pågår det en stor... Men varför? Var åkte hem? Ni skulle ju flytta dit. Du satt ju själv och sa i livestreams att du behöver inte betala skatt i Sverige för att du nu bor i Dubai. Trots att du varken var utvandrad eller utregistrerad eller vad fan det nu heter. Allt är ju lögner. Vad hände med förlovningen? Vad hände med tatueringarna? Vad hände med flytteriet till Dubai? Vad hände med... Hade inte Linnea fått jobb i Dubai? Var det inte därför ni skulle flytta dit? Vad fan hände med det? Vad var det för jävla jobb?
stor utredning mellan mig, Julia och min dotter Chloe om alltså det har med socialen att göra. Och socialen ville att jag skulle komma hem till Sverige och göra vissa saker för att jag ska kunna få tillbaka Chloe och ha henne halva tiden. Det vill säga Julia har henne en vecka och jag har henne en vecka. Gamla klassiken. Så det är anledningen till varför vi åkte hem ifrån Dubai, jag och Linnea. Och när vi åkte hem då ifrån Dubai så urartade allting direkt och vi är där vi är just nu. Så just nu är det så här att Jocke valde att kasta ut mig från lägenheten på grund av att jag inte skulle ha betalt. Och jag ska berätta om. Men inte bara. Villkoret att han skulle hjälpa dig att fixa en bostad var ju att Linnea inte skulle vara där. Eller hur? Men det pratar du inte ens om. Det är inte en del av ekvationen ens då, eller? Eller att grannar har klagat till hyresvärden och störnings... Alltså så här, du sa att det bara är Jocke som har ringt dit polis. Chief, fick du när människor som faktiskt bor i huset sa fast nej, jag bor här i huset och jag har ringt störningsjouren själv. Jag har ringt hyresvärden och så vidare och så vidare. Så att han sitter, det är han som tror. Ja, det måste vara Jocke, det måste vara Jocke. Vad fan tror du händer när du sitter och skriker rakt ut? Alltså hörni, när jag säger att han skäller som en hund i sina livestreams. Det är ingen jävla metafor eller något. Utan han bokstavligen sitter och skäller ruff, ruff, voff, voff som en hund. Och även skriker rakt ut. Detta sen kväll nattetid. Men, ja, hörni, wow. Vi fortsätter. Varför jag inte har betalt den här månaden? Det är för att Jocke har skickat vidare information till Anjo. Anjo har gått ut med det här på sociala medier. Och Rask har gått ut med det här på sociala medier. Att jag inte betalar min egen hyra på grund av att Jocke betalar hyran åt mig. Och... Har jag gått ut med det? Jag tror inte jag har pratat om just den saken en enda gång. Inte vad jag kan dra mig till minnes i alla fall. Jag ska inte sitta här och ljuga. Det kan mycket väl vara så att jag har det. Men Krippa är ju inte den som lyssnar, utan jag tror att han drar oss alla över en kam bara. Och att han inte ens har bemödat sig att sätta in sig helt i det. Och att mycket flyger med huvudet på honom. Jag tror inte jag har pratat om just det. För att jag har tänkt lite att det spelar ingen roll, liksom. Alla ni människor som kan förstå lite, ni är alla människor som kan tänka själva och inte... Jävla mycket snack om de som kan förstå lite och tänka själva för en man som själv inte kan tänka själv eller förstå, va? Ni är det samma löjliga jävla sekt som de här människorna befinner sig i. Måste jag förstå att det här är tydliga bevis på att jag har betalt hyran. Anledningen till att Jocke säger att han har betalt hyran är för att han vill nedvärdera mig. Han vill trycka ner mig. Det ska se ut som att jag är beroende av honom. Att inte jag kan göra någonting utan honom. Vilket absolut inte... Nej. Det är nog så du uppfattar, och det här ger väl en liten inblick i Krippas huvud och hur det funkar där inne. Jag tror ingen ser det så. Utan det... Jag vet inte vad, det här drar han ju upp från ingenstans. Så är det väl inte, har någon tolkat det så? Det här måste vara dina demoner som spökar, Krippa. Stämmer. Så jag fick nog och sa till Jocke att vad fan, du har ju redan betalt hyran. Ja, men det har jag inte alls gjort. Varför har du sagt det till hela internet att du har betalt hyran om du inte har gjort det? Och det skapade ett bråk mellan mig och Jocke och osämja. Först så sa Jocke, okej, men vi skiter i, jag drar dig från din lön istället. Som jag pratade om i förra videon så har ju Jocke en innestående lön som då han ska betala ut. Nu har han hört av sig till Linnea och pappa och sagt att han ska betala ut lönen den 25. Det vore ju fint om han kunde kontakta. Kan man inte göra det som arbetsgivare eller vad det nu är när det ska ske löneutbetalning och kolla den här personens skulder, och så kan man pytsa in det där istället. Det vore ju fint, va? 5 april. Så att jag har ju pengar som innestående där. Och först var det ju snack om att Jocke skulle ta då pengar ifrån den lönen till att betala hyran. Men istället för att göra så tyckte Jocke att det var ett smartare sätt att byta låskolv och kasta ut mig ifrån min egna lägenhet som jag står på kontraktet. Som du står på kontraktet tillsammans med Jocke. Och varför står Jocke på kontraktet? För att utan hans signatur finns inget kontrakt. Så att hans signatur finns på det där pappret av den enkla anledningen att du svor dyrt och heligt inför honom att Linnea inte skulle vara i den lägenheten. Vilket hon var. Bara det är ju skäl nog till att tack men nej tack. Där svek du mig och mitt förtroende. Men det förstår han inte. Det pratar han inte ens om. Så det som
händer nu är ju då att vi vill komma och hämta sakerna i lägenheten. Men det som jag vill lyfta fram är ju att Jocke var ganska tydlig med att det kommer en ny hyresgäst nu på måndag, det vill säga igår. Och jag och pappa, vi tittade på varandra och vi hade väldigt svårt att förstå att hur en ny hyresgäst skulle kunna flytta in i den här lägenheten. Fan vad de, så här, han och pappa tittar på varandra. Tycker hans pappa verkligen att allt det här han ägnar sig åt är fine? För då undrar jag, vad fan är det för en jävla person? Han drar ju in farsan här. Farsan får inte säga sitt. Utan Krippa ger en bild av farsan. För den uppfattningen jag har fått av farsan, som farsan sa, baserat på det Krippa berättat, det är att han är totalt jävla airhead. Och han har hört och sett det här offentliga haverit. Och det till trots titta på sin son och kliar huvudet och förstår ingenting och är på hans sida. Är det verkligen så? Kan det fan så vara verkligen? Är det möjligt? Okej, men vi fortsätter lyssna. Han och pappa tittar på varandra. Lägenheten har alla mina saker är kvar i den här lägenheten. Så att det är bullshit som vanligt. Det är inte speciellt svårt att spräcka en sån där lugn med tanke på att jag vet hur det fungerar. Men i alla fall, Jocke säger att han har hyrt ut lägenheten. Ja. Är det någon som vet hur lugner fungerar, då är det fan Krippa. Så är det, det har han nog rätt i. Men det har fortfarande inte flyttat in någon ny, det vill säga för att mina saker fortfarande finns i lägenheten. Så att idag klockan 17.00 ska vi få komma in i lägenheten och hämta alla mina saker. För det är så här att jag och Linnea ska flytta till en ny lägenhet. Nej, vi är inte hemlösa. Vi ska flytta till en ny lägenhet. Alla ni människor som kan tänka lite och förstå, som har ett litet realistiskt... Alla människor som kan tänka lite, han säger det hela tiden. Tänk och ett vuxet tänk förstår ju liksom att två människor är inte hemlösa. Och sen tycker jag att det är ganska sjukt att människor på internet ändå sitter och gör narr över människor som är hemlösa. För det finns människor som lider av fattigdom. Det finns människor som lider av fattigdom och de pratar du om i varje video. Säger att de står i kö till Försäkringskassan för att de inte orkar gå till jobbet. Säger att de är parasiter och sen så säger du att du minsann... Du har ju själv erkänt att du inte betalar skatt i Sverige. För du sa, jag bor i Dubai nu, jag behöver inte betala skatt i Sverige. Men du pratar ofta om vikten av att göra rätt för sig och vara hedlig och så vidare. Hur fan är det att vara hedlig, att inte bidra till samhället i form av att betala skatt, men samtidigt bekosta samhället en jävla massa pengar i form av att sitta frihetsberövad och rättsprocesser och socialtjänst och allt. Vad fan tror du det kostar? Gör du verkligen rätt för dig? Medan du sitter och pissar på de människorna. De människorna kan i alla fall liksom... Ja, nej. Jag orkar inte ens förklara det. Alla förstår ju utom Krippa. Det är så dumt bara. Nu helt plötsligt ska han skydda sig bakom de här människorna. Som han igår... Här kommer tåget. Krippa står bakom. Fuff! Han trycker ut dem rakt ut på spåret precis när tåget kommer. Pang! Och sen står han där och skrattar. Idag tar han skydd bakom de här människorna. Dagen efter, som han snackar skit, för i förra videon pratade jag om folk som står i kö till Försäkringskassan. På ett nedvärderande sätt, och videorna laddar upp nästa dag efter, där tar han skydd bakom samma människor. Men han vänder inte kappan efter vinden och tar det dit det passar. Så här, Anjo tycker inte att det är fel att vara hemlös. Och jag är helt övertygad om att Anjos hjärta klappar lite extra för de som har det svårt att vara hemlösa. Anledningen till att Anjo tryck på det där på sin story, det var ju för att du tycker att det är så jävla hemskt och så jävla fel och pratar så illa om de människorna. Här får du gå lite i deras skor bokstavligen och känna hur det känns. Det skadar inte. Och samtidigt då så trycker Anjo på och retar dig lite grann precis som du har retat andra i den situationen. Kanske så att du ska förstå lite extra hur du ska gå in. Och om inte annat så att du själv får gå några meter i de skorna och känna hur det känns även om du inte lär dig något av det. Anjo menar ingenting illa med det. Och det tror jag de flesta förstår. Jag tror de flesta ser varför Anjo gör det här. Det är bara du som inte hajar det. Han har inte nedvärderat hemlösa på något sätt. Men ska vi ta det tekniskt sett då? Hemlös, är det bara en negativ nedsättande term? Eller vad innebär det att vara hemlös? Per definition då? Det måste innebära att man inte har en egen plats att kalla sitt. En egen plats att kalla hem. Och den natten fick de väl checka in på ett hotell, va? Eller åka hem till någon annan. För att Krippa blev utslängd från det hem som han kallade ett hem. Och låset blev bytt. Och det innebär ju per definition att Krippa faktiskt var hemlös i den stunden. Det är han väl fortfarande. Eftersom att han inte har ett eget hem. Just nu.
då är han väl hemlös. Så att då är vi vittnar ännu ytterligare om att det kanske är så bara att du tolkar det så. Och det vittnar ju också om hur du ser på den sortens människor. Eller hur? Så att hur du än vill vända det där så kommer du inte ur i alla fall. Men nu ska du skydda dig bakom dem. Spännande vart det här ska ta vändning nu. Det finns människor som inte har ett hem. Och förresten, jag pratade i början om att följa mig på Instagram sådär, Real Rask och sådär. Varför gjorde du inte det? Nu har du suttit här och njutit lång stund av videon, fräck som fan är du. Ta för dig minsann. Och vad gör du tillbaka? Inte ens ett follow på Instagram. Tycker du kan sitta där och skämmas din jävel ända att du går in på Instagram och trycker följ. Har du gjort det? Bra. Ingen skugga ska falla över dig. Har du inte gjort det än? Ska all jävla skugga falla över dig. Och du kan sitta där och skämmas din jävel för resten av videon. Real Rask, ett enda ord. Nu fortsätter vi. Sen går in på memo, länken i beskrivningen, och beställer en skön hälsning. Då sitter ni och liksom gör content och pratar om hemlösa. Men vi ska inte gå in så mycket på det här, så vi hoppas på att... Varför inte då? För att du har inte ett skit att säga om det. Du sa det lilla du kan säga och sen vill du gå vidare till nästa grej. Jag gick ju djupare i det och förklarade det precis, så att ni förstod. Den biten löser sig idag. Men sen är det så att jag har... Den biten löser sig idag. Även om du skriver på ett kontrakt och ska flytta in, så har du ju inte tillgång till den än, vilket innebär att du är ju hemlös fortfarande. Du är hemlös till du har ett nytt hem, till du har en egen säng och sova under ett eget tak. Så är du ju hemlös, Krippa. Det kanske är inget man säger för att vara elak liksom, utan så är det. Jag lyssnar inte så mycket på Jockes podd, men Jocke pratar om i sin podd om att det... Du lyssnar inte så mycket på Jockes podd, säger du. Och Jocke har även talat om att, och berättat att du har inte läst de här papprena för att det har varit laddat mellan er. Och har du inte läst papprena och du har inte heller lyssnat på Jockes podd, så innebär det att du inte vet vad som sägs i SOS-papprena. För det känner du ju då själv. Och om du inte vet vad som sägs i SOS-papprena, hur fan kan du då påstå att det som skrivs där är lögn? Har du inte lyssnat på podden? Har du inte läst papprena? Men du vet att det är lögn. Däremot bevisar du dig själv igen. Dum i huvudet, precis jävla utblåst, dum i huvudet, karl. Men då? När han faktiskt skulle bevisa något med de här SOS-papprena. Det här är efter Jocke Fosterhems placerades, sa han. Och så laddade han upp bilder tagna 1991. 3 år innan Jocke Fosterhems placerades. Titta, Jocke, hade du visst bra som... Precis. Förstår ni vad jag menar med i början med att jag sa att han måste ha en viss problematik? Kan det vara något annat? Skulle vara skitigt i lägenheten och att lägenheten skulle vara väldigt nedgången under tiden som jag bor i Dubai. Och det är ganska komiskt. Du var där i 1,5-2 veckor. Kalla inte för att bo i Dubai. För om du bor i Dubai när du vistas där under 1,5-2 veckor, då har jag bott i Los Angeles. Jag var där i strax över, eller precis 3 veckor. Tre veckor. Kanske någon dag, 3 veckor någon dag eller något, när jag var 11-12 år. Innebär det att jag växte upp delvis i Kalifornien och Los Angeles då? Eller var jag där några veckor på semester över en sommar? Du har inte bott i Dubai. Han vill verkligen göra sig själv extravagant som något han inte är. När jag bodde i Dubai, säger Karn som inte ens kan landa på ett hyreskontrakt i Sverige. Det kan inte jag heller med mina skulder. Men jag har inte suttit och gafflat så som han gör. Jo, för många år sedan. Innan jag förstod bättre. Med tanke på att när jag åkte till Dubai så städade jag lägenheten till punkt och prick. Det var jättefint. Men jag har lånat ut lägenheten till Julia på grund av att jag tyckte att det var en bra idé med tanke på att Chloe då kunde vara nära sina kusiner. Och hörni, just det. Hörde ni vad han sa nu? Chloe kan vara nära sina kusiner, sa han. Men de får ju inte träffa sina kusiner. Vi får se vad han säger, för nu blir det spännande. Det här kan vi ju... Jag vet redan nu, bara han tar upp det här, så vet jag att vad han än kommer säga nu, så kan man slå en knut på det och trycka tillbaks det i hans ärsel. Jag lovar dig. Vänta bara. Vi lyssnar här nu. Jag vill bara poängtera att det här under den tiden som jag och Jocke inte har den beefen vi har. Så att det där jag kände då som pappa till Chloe, jag är hennes vårdnadshavare. Okej. Okay. Så där säger han att det var innan den här beefen kom. Då erkänner han ju alltså att det var när beefen mellan mig och Jocke kom som jag förbjöd min dotter att träffa sina kusiner. Han sa ju det precis här. Bara,
jag är hennes vårdnadshavare. För det har folk också tryckt på som har spridits att inte jag har någon vårdnad över henne. Sa han vårdnadsförhavare? Hörrni, Kripp, alltså han sitter i en rättegång och yttrar ordet förhudsundersökning. Inte förundersökning, utan förhudsundersökning. Det ena sker i ett slutet rum på en vårdcentral och det andra i en öppen sal i tingsrätten. Vilket? Va? Spännande att komma in i tingsrätten och få en förhudsundersökning. Serverad. Lappa upp penisen här när du ska in i salen så vi får undersöka så du inte smugglar in droger och vapen under förhuden. Förhudsundersökning, vad fan? Karn är 35 år och sitter på sin egen rättegång och yttrar ordet förhudsundersökning. Och vill bli tagen seriöst. Spelar skenhelig. Best man. Vårdnadsförhavare. Han är 35, karn. Och han kan inte tala för fan sitt eget jävla modersmål. Men där sitter han och pissar på människor som är nykomna eller vad det kan vara. Du kan ju för fan själv, alltså på vilken front man än ser till Krippa så är han inte bättre själv än människan han pratar skit om. Vad den gäller. Är det därför han måste förärliga sig själv? Jag är bättre än dem, jag är bättre än dem. För att han mår dåligt över att vara till och med sämre än alla andra. Därför han gapar och sprattlar sin i helvete. Och hörni, vad är klockan då? Om inte 14:14. Så fan aldrig fel. Varje gång jag tittar, jämnt klockslag. Kul. Nu fortsätter vi. Vi har absolut inga problem på den biten. Jag är Chloes vårdnadshavare. Jag bestämmer vad som ska ske och vad som ska göras. Men jag tänkte så här, mitt pappa är... Det gör det ju, men du kan ju ha ditt dotters bästa i åtanke. Ska du förbjuda henne från att träffa sina kusiner för att du har en personlig vendetta mot pappan? Men du säger ju här nu, ditt pappahjärta, vad sa du? Sa det under tiden jag är i Dubai eftersom... Ditt pappahjärta sa det. Du har inget pappahjärta. För då hade du inte förbjudit någon annan att träffa någon på grund av ett tjafs som du har. Jocke och Jonne är ju inga dåliga föräldrar. Är det verkligen läge och Krippa att avgöra och bedöma den saken, tycker ni? Jag kan träffa Chloe just nu på grund av att omständigheterna är som de är, så tillät jag då Julia och Chloe bo i lägenheten under tiden för att då Chloe skulle kunna vara nära sina kusiner. Jag pratar ju ofta om att vissa människor... Och det pratade Jocke om i sin podd igår, som de släppte igår, att under tiden som han lät Julia och Chloe bo i lägenheten så hittade Julia kanyler i lägenheten. Ska hon bo där då med dottern på 3 år verkligen? Är det en lämplig plats? Pappahjärtat bultar och pappahjärtat tycker att det är lämpligt att dottern finns på samma plats där det finns kanyler då. För att, och det är inte jag som hittar på, jag som säger, för Krippa tycker ofta, han blir ofta arg på mig, Rask säger så här. Jag lyssnade på podden igår, som kanske 100 000 andra svenskar, och hörde detta. Ni kan alla gå in på Podme och lyssna om ni vill. Och på tal om Podme och Jockes podd. Jag började analysera det och många skrev så här, det är kanske Jockes historia, kanske känsligt, du kanske inte ska prata om. Jag har fått Jockes fulla tillåtelse att analysera varje avsnitt, början till slut, för er. Så att det behöver ni inte känna någonting, att jag gör någonting fel eller sånt. För det bekräftades precis som jag trodde, att Jocke har ju själv valt att prata om det. Och det innebär att han förstår att det kan föra med sig att folk pratar om det och att det väcker liv för diskussion och debatt och så vidare. Så att det är fritt fram för mig att prata om det. Så att om det verkligen är någonting ni vill ha, när jag reagerar på hans sospapper och hans uppväxt med i den här familjen, så ger jag er det. För jag trodde att det var något ni ville ha, för många sa, gör det här, jag gör det här. Och sen när jag gjorde det så var det många som var, det kanske är Jockes historia, det kanske är känsligt. Men nu när ni vet, så vill ni ha det, så ger jag det. Rent duktiga på att jobba bakom kulisserna. Och är det någon som är väldigt duktig på att jobba bakom kulisserna, så är det Joakim Lundell. Han säger ju liksom att han inte vill ha någonting med det här dramat att göra. Han vill bara fokusera. Det vill han inte. Men han har ju inget annat val. Han vill bara fokusera på sin familj. Men sen sitter du samma kväll som du har gjort den här videon i en livestream, och där du sitter och pissar på honom i 1,5-2 timmar. Och sen dagen efter laddar du upp en Insta-story där du säger något kränkande och förnedrar om honom. Och sen laddar du upp en video där du snackar skit om honom.
Vad har Jocke för annat till valen att säga, det här stämmer inte riktigt. För du får ju hans talan och säger si och så. Det lämnar Jocke inga andra alternativ, möjligheter och val annat än att komma ut och besvara det. Så det är inte så jävla konstigt, Krippa. Jocke vill inte ha med det att göra. Han vill bli lämnad i fred, men han har inget annat val än att rätta till det när du sitter och ljuger. På sig själv och sin familj. Men ändå sitter Jocke vaken 24 timmar om dygnet och skriver på olika TikTok-klipp. Det är för att du pratar om Jocke och hans familj. Dina barn får inte umgås med hans. Jocke är hemsk och han ljuger och han... Han skriver på Jackes klipp och han hävdar att det inte finns något bråk mellan oss två. Jag kan lägga in en liten screenshot på inlägget som han skrev på Jackes video. Jag har ingen konflikt med Krille, det finns inget bråk. Och det vet vi ju. Jocke har inte gjort annat än att hjälpt honom. Och sen stack Krille till andra sidan och därifrån står han och gapar på Jocke vilken horung han är. Det är det som har hänt. Så att, vad vill du bevisa med det här då? Du konstigt, alla där upp grejer så här, folk kliar sig ut. Jaha, är det här ett bevis eller vad vill han tillföra med det här? Det är långt ifrån acceptabelt och det här är ju absolut ingenting som egentligen borde tas. Och angående Jacke, han säger att han, jag gillar Jacke fortfarande, men han har det nog inte lätt nu. Och han har nog svårt att säga nej till Krippa, för han sitter och spelar med honom och skrattar och kul. Och så gör han en video där han säger att han inte vill välja sida. Men dude, kan du ha din bror i ditt liv och sitta med ett skratt och spela med honom när han har sagt alla de här sakerna, gjort alla de här sakerna? Någonstans måste ju du också moraliskt ta avstånd och visa honom att jag kan fan inte backa det här. Så att säga att jag vill inte ta parti och jag är neutral funkar ju inte i en situation där någon bär sig så illa åt man bara kan på alla jävla fronter och ett helt land ifrågasätter personen. Då kan man ju tänka lite att, ja, är det verkligen så? Eller har du bara svårt att sätta gränser för din bror? För det är det jag tycker mig se, och alla andra också. Så att hans video smärtar lite grann. Det känns som att han sitter fast och vågar inte riktigt bryta sig loss från Krippa, tycker jag. Den sociala medien. Men det är så att alla människor vill tjäna pengar. Alla människor vill att det här ska lyftas fram. Och då är det bättre att vi lyfter fram allting så att alla människor kan förstå i slutet av dagen på vem är det egentligen som är puppet master och drar i varenda jävla tråd. Det är du som är, för att när det börjar lugna ner sig och allt sånt, ja, då kommer en sån här video. Du släpper några vloggar och sen kommer en Insta-story. Du har ju förstått nu att när det här dramat är över så är du kommer ju bara, du är en cum dumpster. Du kommer fyllas och slängas bara som den förlåt, men ni fattar vad jag menar när jag säger det, för han skapar det här mera för pengar på sin egen bekostnad. Och det är en horeri. För det är precis vad han gör. För att han vet att när det här är över kommer visningarna dala och folk har fått nog av mig. Det har han ju redan sett på sina videos. Det är därför det kommer sånt här. Det är det enda han kan göra för att möjligtvis ha lite relevans. Och det är den sitsen han sitter i. Det är klart, jag gör videos för jag vill ha pengar. Jag hade inte behövt snacka om det här. Men vad fan ska jag prata om? Hade jag gjort en video om någonting? Mina vänner. Mina jävla vänner. Nu ska jag visa er en sak. Det är i princip ingen. Vi gör så här. Jag gjorde en omröstning igår. För folk sa, kan du analysera Krippas video? Och då tänkte jag så här, ja, men nu är de trötta. Nu kommer kommentarsfältet fyllas med, nej, nu är det bra. Nu räcker det. Någon fråga. När kommer analys på Krippas senaste video? För jag tänkte, nu har jag gjort en 50-60 videos. Nu har väl folk ledsnat, tänkte jag. Nu kanske det blir något annat då. Nästa grej efter det här är att analysera sospapperna. Det är det vi ska göra efter det här Krippadramat till slut. För jag kommer hitta grejer att sätta tänderna i och analysera. För ni gillar verkligen de här analyserna och psykologi och sånt där bakom det. Men här nu då. Jag skriver, det är upp till er när nästa analys kommer. Jag kan analysera till helvetet och tillbaka. Vill ni ha en analys eller är vi färdiga? Alternativen är ja, analys för helskotta, nej, nu är det bra, eller jag vill bara se svaren. 3% vill bara se svaren, 4% tycker att nu är det bra, och 92% ja, analys för helskotta. Och hur mycket, vad innebär de siffrorna då? 7700 pers har sett storyn. 161 pers vill bara se svaren. 198 människor tycker att det är bra. 198 människor tycker att det är bra. 4378 människor. Analys för helskotta. Får man, ja, där.
Siffrorna talar sitt klara, tydliga språk och det finns människor som väljer att ha gjort 40 videos, fortsätt mjölka. Den stora majoriteten vill att jag ska mjölka. Och igår var det till och med någon som frågade hur mycket pengar du tjänar på mig. Då tänkte jag, men det är väl folk bara tycker det skriver. Vad vill ni? Men folk bara, jo men vi vill veta. För att vi tycker det är bra. Du ska tjäna så mycket som möjligt på Krippas namn efter allt skit han gjort. Då tänkte jag, folk är ju precis jävla galna. Alltså, så är det. Jag tycker att det är otroligt intressant. För jag har aldrig sett något liknande i hela mitt liv. Och varje dag blir det djupare och kommer nya grejer. Och ni verkar tycka det samma. Det finns ett ytterst fåtal människor som nu har gjort 100 videos, nu räcker det. Men så här, hur kommer det sig att jag har lika många tittare efter 60 videos eller vad det kan vara som jag hade, till och med, jag har för fan mer tittare. Jag får mer tittare på det. Så att, det kan ju inte innebära annat. Och jag hatar att sitta och berömma mig själv så, men det kan ju inte innebära något annat än att jag faktiskt tillför någonting. Det måste ju vara en objektiv bedömning. 4378 pers vill ha. 198 människor tycker att det räcker. Varför ska jag lyssna på en absolut minoritet? Säg att jag skulle sitta här och prata om en artikel i Expressen som handlar om dumpen eller vad som helst. Visst, det är kul och det kan vi göra någon gång, men inte här och inte nu. Vissa tycker att det är tjatigt och jag förstår det. Men man behöver inte titta på de här videosen och man kan vänta till nästa segment. Man behöver inte sitta på det här tåget och titta. Men ni måste förstå också att nu när jag gör YouTube lite mer seriöst igen och när det börjar rulla på och sådär, så kan inte jag sitta och göra videos om någonting annat. Då skulle jag ju döda kanalen och allt igen. När jag har hittat ett spår och en analys där flera och flera ber om mer, så varför ska jag göra något annat? Ni skriver på fullaste allvar. Alltså ni är precis jävla galna. Jag har fått många DM där ni skriver en timme räcker inte. Och jag vet inte, jag kan inte filma mer typ en timme, en och en halv innan batteriet dör. Så att ni vill inte bara att jag ska, ibland vill jag, ja, kommer en till video idag. Så att ni vill inte att jag ska göra en video om dagen. Ni vill ha två och ni vill ha dem över en timme. Förstår ni då hur stor förfrågan är på det här? Och då analyserar vi, varför är det det? Vem är det som gör det så? Ja, det kommer ju från Krippa. Det är ju därifrån det kommer om man analyserar och leder det tillbaka alltihopa. För vad händer på min kanal? När är det jag gör en ny video? Ja, men det är när det har hänt en ny idiotgrej runt Krippa. Och det är inte så att jag sätter mig och spelar in den direkt och nu ska vi här tjäna pengar, utan då tänker jag så här, nästan varje gång jag har börjat faktiskt fråga er, vill ni ha en till video? Bara för att, som jag sa, mig gör det ingenting. Jag blir bara glad i hjärtat av att tillfredsställa er så här. Fan, ni... Fattar ni? Så att jag tänker så här, tycker inte ni att det räcker snart? Men tydligen inte. Och så länge ni vill ha det här så är det väl det jag ger er liksom. Så att jag vill bara förtydliga det för Krippa här nu som sitter och tjatar. Och det är 60 videos, du är dålig. Men hade jag laddat upp 60 videos och varit dålig, då hade jag ju haft mindre och mindre och mindre och mindre och mindre visningar och till slut inga. Jag hade ju för fan inte haft fler och fler och fler visningar. Och vem är det som boostar intresset och engagemanget hela tiden? Och inte fan är det jag. Ja, det är ju Krippa själv. För utan den pajasen har inte jag eller någon annan någonting att snacka om. Han gör sig själv till en meme. Så är det. Men vi kommer komma vidare med det. Eller vi kommer ta det i en annan video. Och för det finns väldigt många människor som vill säga sitt. Och vi kommer lyfta fram ännu mer bevis på varför läget ser ut som det gör idag. Med min dotter, med socialen och allting sånt där. Men ingen bryr sig. Ingen bryr sig. Skit i det. Behåll det för dig själv. Prata istället om varför du beter dig som du gör. Och be om ursäkt till alla människor. Och visa för fan att du är en rekorderlig, hedlig jävel med rak rygg. In kommer du, Quasimodo, ta med fan. Under tiden som jag då bor i Dubai så händer det någonting häpnadsväckande. Det är så här att bor i Dubai. Min hyresvärd får in en konstig anmälan om att det skulle ha skett en vattenläcka som behöver åtgärdas direkt i min lägenhet. Det här är alltså under tiden som jag bor i Dubai. Så att det någon har gjort är alltså att knappa in på söderstaden.se, fylla i ett formulär med mina kontaktuppgifter och sen skriva in att det finns en vattenläcka som akut behöver åtgärdas i lägenheten. Den här anmälan sker på morgonen. Jag lägger in anmälan här.
Så ointressant. Kontraktet, och jag hade inte kunnat ta den här lägenheten om inte Jocke hade varit min borgenär. Så jag... Nej, inte borgenär. Borgenär räckte inte. Utan han var tvungen att stå med på kontraktet. Det är kul att jag vet Krippa sits bättre än honom själv baserat på det som han själv har visat. Han är inte borgenär. Det räcker inte. Utan han står med på kontraktet. Det räckte inte att vara borgenär. Så illa ser din sits ut. Jocke har alltså traskat in i min lägenhet helt utan mitt, alltså mitt godkännande. Men sa du inte själv att Jocke precis stod på hyreskontraktet? Då är det väl hans lägenhet också. Kan han gå in där? Gått runt och kollat runt. Han har kunnat göra vad som helst i min lägenhet, vilket är helt felaktigt och ett brott. Men det som jag tycker är skumt här är ju hur... Ska den här killen snacka om vad som är ett brott och inte? Kan någon veta att det finns en vattenläcka i min lägenhet då jag bor på nedre våningen? Ja, men kanske för att du själv sa att Julia och Chloe bodde i din lägenhet. Till du kom hem. Eller hur länge det nu än var. Men kan det vara så att hon kanske då ringer? Jag vet inte. Eller åkte hon tidigare och lägenheten stod tom? Eller vad fan menar du? För först säger du att jag lät Julia och min dotter bo i lägenheten för på grund av pappahjärtat och nära till kusinerna. Och sen säger du att lägenheten står tom, eller det väl, måste väl vara det du menar, för hur kunde någon veta att det är en vattenläcka? Nu vet jag inte om han har rört till sig i sitt eget huvud bara, men jag fattar inte riktigt. Alltså skulle den här vattenläckan då behövt vara så pass stor så vattnet skulle ha runnit ut i trapphuset? Men som ni ser, som hon skrev på Söderstaden, är att de åkte sedan till lägenheten och kontrollerade. Det var ingen vattenläcka. Så vem är det egentligen som har anmält den här händelsen för att kunna komma in i min lägenhet? Men kom in i lägenhet, var inte Julia där? Hade inte han bara kunnat ringa? Du, chef, jag kommer ner på en kaffe. Och sen är han där. Eller stod den tom när du var i Dubai? Jag fattar inte. De bodde ju där när du var i Dubai, sa du. Antingen är det Joakim Lundell eller så är det någon annan. Jag tycker att hela den här händelsen är väldigt, väldigt... Jag tycker den är jävligt skum och det är någonting som jag måste forska vidare i. Men jag tycker att den här händelsen är väldigt viktig att ta upp. För att vi återkommer... Även om det var så att Jocke ringde och falskt anmälde en vattenläcka för att kunna ta sig in i lägenheten. Jaha, men och? Han hade säkert, om man skulle fråga Jocke, ett gott jävla skäl för det. Och det kan man nog lista ut med ärslet. Okej, men Jocke verkar inte göra saker för ingenting. Jordan gick han in där, så var, hade väl det sitt goda skäl då? Kan man väl bara anta med tanke på vad Jocke tidigare har presenterat och sagt och pratat om. Och vad Krippa tidigare har presenterat och visat och sagt och pratat om. Va? Till den här maktpositionen som vissa människor tror man har, att bara för att man står på maktpositionen som vissa människor tror man. Du själv sa att du är Sveriges bästa streamer, en av Sveriges största influencers, och du är en jävligt skön snubbe, sa du ju. Det borde man väl komma jävligt långt på då, eller? Kontrakt med mig som borgenär, så har du fortfarande inte rätt att byta lås. Du har inte rätt att gå in i lägenheten när du vill. Du har inte rätt att hota med att man ska... Han fattar inte, det hade stämt säkert om han hade stått med på kontraktet som borgenär. Men nu är det inte så, utan nu står han med på kontraktet. Han står med på kontraktet. Alltså i lagens rätt och mening, om jag för, alltså jag kan ingenting om sånt, det är säkert någon som, nej du. Utan nu gäller en klausul när man har bott där i visst antal och hävdrätt eller vad fan, jag vet inte fan. Men det känns ju spontant så, som att i lagens mening gör Joakim Lundell inget fel när han går in i en lägenhet som han står på hyreskontraktet på. Eller? Det känns ju inte så i alla fall. Men han hade säkert sitt goda skäl om det nu ens var han. Men du sa ju att Julia och Chloe bodde där. Utkastad. Du har inte rätt att hänga ut mig på internet på olika saker. Men du har rätt att hänga ut mig på internet för olika saker. Eller någon annan av alla människor du har hängt ut på internet för olika saker. Det funkar då. Blind för sig själv. För att det enda i slutet av dagen, det enda du är på den här lägenheten är en borgonär. Det är inte din lägenhet, det är min lägenhet. Men nu säger jag, Jockes, alltså han är inte borgonär. Han står ju med på kontraktet. Så att det är mycket som har hänt, men ni ville att jag skulle göra en video med lite mer konkreta bevis, så jag tänkte att den här... Jag vill inte ha det Jocke har. Jocke vill ha det jag har.
säger killen som har honom med på sitt eget hyreskontrakt för att han själv inte får det. Krippa vill ha en lägenhet. Jocke har en lägenhet. Jocke kunde hjälpa Krippa att få en egen lägenhet. Men Krippa har, Jocke vill ha det Krippa har. Krippa vill inte ha det Jocke har. Ville Jocke vara hemlös då och hjälpa en lägenhet? Eller hur menar du? Det är önsketänkande. För Jocke har allt och du har inget. Och jag räknar inte ens in pengarna här. Jocke har en familj. Jocke har en fru. Jocke har barn. I slutet av dagen nattar han sina barn, kysser dem godnatt. Och det första jag gör på morgonen är att vakna med dem. Lämnar dem på förskola och lever ett mysigt liv tillsammans med dem. Du har ingen i ditt liv och lever i en resväska och försöker få tag på en lägenhet i andra hand för att du inte kan stå på ett förstahandskontrakt tillsammans med kvinnan som satte dig bakom lås och bom, som du tidigare sagt, och slängt din dotter i marken. Jocke vill ha det du har. Du vill inte ha det Jocke har. Jocke står på ett hyreskontrakt med dig för att du inte får det själv. Men Jocke vill ha det du har. Du vill inte ha det Jocke har. Jocke får stå på ett hyreskontrakt. Det får inte du. Jocke hjälper dig så att du ens ska ha en bostad. Men du vill inte ha det han har. Han vill ha det du har. Hyran är ett konkret bevis på att jag har betalt hyran. Och den sista hyran är inte betald på grund av att Joakim Lundell... Men ingen bryr sig. Enda anledningen till att folk tittar på den här videon är inte för att han betalt hyran eller inte. Utan det är för att höra om ditt beteende. Bara. Bara. Och ingenting annat. That's it. Mannen. Och Rask har gått ut och sagt på sociala medier att hyran ska vara betald fram till slutet av maj. Vart fan har jag sagt det? Här sitter han och ljuger och hävdar saker när han inte ens har bemödat sig att fan sätta sig in i det. Jockes sospapper, det är bara lugn. Han har inte läst dem eller lyssnat på avsnitten, men det är lugn. Fan vet du det då? Är det därför han hävdar att det var efter att Jocke blev fosterhemsplacerad? För han har ingen jävla aning om när han blev fosterhemsplacerad. För han har inte läst pappren eller lyssnat på podden. Alltså, hur kan man på fulla allvar tro att någon ska lyssna när man säger jag har inte lyssnat på podden, jag har inte läst papprena, men jag hävdar att det är lögn. Kan du specificera en lögn då? Så kan vi ta det därifrån och börja bygga på din trovärdighet sen. Det hade varit intressant. Det vill säga att den dagen jag ska flytta ut, det finns inte heller någon hyresgäst som har flyttat in. Jag har fortfarande inte kommit åt mina saker i lägenheten. Och det kommer komma bra mycket mer. Det här var en extra del. Nästa del så kommer komma som är del 2 med sanningen om Joakim Lundell. Det här var en extra del. Men det står ju del 2. Och den delen kommer komma i slutet av den här veckan, tror jag. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Tack för att ni ger mig en omtanke och frågar hur jag mår. Vi fortsätter kämpa. För någonstans i slutet av dagen så vet vi att rättvisan alltid kommer segra. Han fortsätter kämpa för att rättvisan kommer alltid segra. När han själv har bäddat den där sängen han ligger i. Och klagar på att den är oskön. Ja hörni, det var min lilla analys. Glöm inte att beställa en skön hälsning på Memo. Följa mig på Instagram. Lämna en kommentar nu när videon är slut. Och trycka på prenumerera. Notiser på. Så ses vi när nästa grej händer. Jag vet inte vad det är. Ni ber mig, kan du analysera Anions video på det här? Kan du analysera podden? Kan du analysera Krippas video? Så att, någon jävla analys blir det väl. På vad? Det får vi se. Hörni, ta hand om varandra.